Jakobs dröm. Första Moseboken kapitel 28. Jakob reste många mil. Hans farbror Laban bodde långt borta. En natt låg han på marken och använde en sten som sin kudde. Jakob somnade snabbt. Jakob drömde om en trappa till himlen. Änglar gick upp och ner. Gud sa: "Jag ser över dig, Jakob. Snart kommer hela detta land tillhöra dig och din familj." Nästa morgon när Jakob vaknade sa han: "Herren är på denna plats." Han tog sin stenkudde och satte upp det som en påminnelse om hans dröm. Jakob prisade Gud. Sedan fortsatte han sin väg.